Jordens medeltemperatur har ökat i över 100 år. Och det råder inte längre några tvivel om att människans utsläpp av växthusgaser bidragit. Men trots att vi vet om konsekvenserna så fortsätter vi att släppa ut ännu mer gaser, mer än någonsin förr. Och om ökningen fortsätter i samma takt som nu beräknas jordens temperatur öka med 3-8 grader under 2000-talet. I Sverige kommer det att regna mer i Norrland, medan Syd- och Mellansverige får vattenbrist. Hus och vägar hotas av översvämningar och jordskred. Jordbruket drabbas av nya skadedjur och vår hälsa påverkas av nya sjukdomar och brist på rent vatten. De största orsakerna till koldioxidutsläpp är den ekonomiska tillväxten och befolkningsökningen, som båda kräver energi och som idag mest kommer från fossila bränslen. Andra energikällor kan lösa problemet, men även om vi hittade bra alternativ idag skulle omställningen ta lång tid, kanske runt 50 år för att ställa om från ett energislag till ett annat, det har historien visat. Under tiden får klimatförändringarna konsekvenser för dig och mig, för vårt sätt att leva och hela vårt samhälle. Hur ska vi förbereda oss för konsekvenserna när klimatet förändras? Vad kan vi göra för att utveckla nya energislag?